Ja, det har gått en vecka sedan rapporten om att Löfving ju misstänkta jäv då presenterades. Och samma kväll då som Löfving också avled. Vad har kännetecknat den här veckan? Hur länge kommer det att dröja innan Thornberg avgår? Nu har pendeln slagit tillbaka i och med att polisfackets ordförande har uttryckt sitt förtroende för honom. Att de har en ordförande som inte ser något konstigt i att arbetsgivaren tar heder och ära inför offentligheten av en av deras medlemmar. Även om nu facket ställer sig bakom Thornberg så finns det en hel del kritik både internt och externt mot rikspolisen. Ja, polisen ute på fält är jävligt förbannade att döma min mejlskörd och de samtal jag får. De har tappat förtroende för Thornberg. De tycker att han har svikit dem. Det här har ju två sidor i den här historien. Den ena sidan är den där utredningen mot Löfving. Den är ofrånkomlig med tanke på de anklagelser som har riktats mot honom. Så att det, i den meningen är det inga som helst problem. Och andra, det som det nu handlar om, det är ju då den här utredningen som han har tillsatt själv. Va? Extern oberoende utredning och så vidare. Nåja. Man undrar ju då hur en intern och beroende utredning ska se ut. Va? En av de som omfattas av utredningen, han har valt utredare så där. Utredaren har för tillfället för säkerhets skull varit anställd på myndigheterna. Den här Viksten har lyft en månadslön, jag tror fortfarande han lyfter den på 70 000 kronor och så vidare. Och sen har han då fria två av de inblandade helt och hållet och så får Löfving bära hundhuvudet. Och så görs det här vid en presskonferens. Va? Det är så nära en offentlig avrättning man kan komma. Enklaste sätt att lösa det är personvägen. Nu lyfter vi ut Thornberg. Va? Du, den här rapporten, den plockades ju bort från polisens hemsida. Ja, men den går fortfarande att beställa. Den går att beställa. Ja, man fortsätter man på den här brottsliga vägen. Va? Alltså det är grovt förtal av avliden i en juridisk mening. Och det är ju fullkomligt häpnadsväckande att man kan hålla på med sånt hos en statlig myndighet. Va? Enklaste sättet att lösa det är personvägen. Nu lyfter vi ut Thornberg.